hållet. Nice, hur känns det? Det känns asbra. Det var lite dabbigt över det här krönet. Ja, tanken där är att man ska pumpa ner den, ja. Trycka ner framhjulet. Ja, det gjorde inte jag. Bygga fart över. Precis. Så man får lite lyft där. Ja, shit vad nice. Det kommer gå åka fort här. Perfekt. Ja! Men det kändes som att man fick mer fart när man trycker ner. Försökte trycka ner ännu mer. Ja. Det kan jag ju liksom som nästan när du in med. Nästan kör lite banjo innan du går så. Okej. Okay. Dyker ner precis som jag. Ja, just det. Jag får öva på det. Som fan. Så trycker man ju precis på kanten så man får schysst. Ja, exakt. Exakt. Ja! Yeah. Får öva på det någon gång när man åker. Alltså hela sträckan liksom. Bara testa så här och få den här känslan. Att det går fort. Kan jag. Kul.